Vi ska nu se på en detalj som är viktig när man ska ta reda på vad vi har för växt med hjälp av en flora, nämligen stipler, som är små bladliknande bildningar vid fästet för de större bladen. Och här syns det ju tydligt, och det är en viktig karaktär ofta för att skilja mellan olika växtfamiljer. En del har stipler där bladen sitter och andra har det inte. Som rosväxter och ärtväxter till exempel, och violer har stipler.